Nils, vi har en bild som är obligationsanknuten. Du har en BBB rating åt oss, va? Ja, exakt. Det är en rolig akronym. Man kan ju dra flera paralleller. Men jag tror så här, om vi ska fokusera på pris, och i det här fallet så har jag tagit med en graf på tips, alltså inflationsskyddade bonds mot IFs, alltså 7 och 10-åriga treasury bonds. Och Vad den här ger oss, det är egentligen räntemarknadens förväntningar på inflation going forward. En inflations framtidsindex, alltså? Ja, exakt. Alltså det, det är ju liksom, de här tipsen då stiger ju när förväntningarna på inflation stiger. Investerare söker sig dit. Eh, och vi såg ju under förra året, till exempel, inför eh, kriget att den här relationen steg kraftigt. Då. Eh, och, och, och det jag tycker är intressant här nu är att nu är vi nere, tillbaka, på nivåer vi såg innan kriget bröt ut. Vi har hamnat på den här 1,10 flera gånger och, och för mig ser det ut som om vi väger samman det här med att flera liksom, eh, treasury bonds ser ut att ha bottnat och tech har fått luft och så vidare så att Fed kanske har knäckt eh, inflationen. Eh, det är så jag ser på det och framförallt om vi skulle bryta ner under de här nivåerna och etablera oss under 1,10. Och Då ger det oss nästa fråga. Vad är det vi då ska äga? BBB, alltså det första är ju rätt självklart bonds, obligationer. Det kommer funka. Det var ju det värsta förra året. Och nu, nu, nu pausar jag lite. Vi tror att inflationsmonstret är kuvat lite grann då kommer räntorna att komma ner. Då är det bra att äga obligationer. Absolut. Ja. Och tar vi då en till exempel 20-årig treasury bond förra året var ju ner otroligt mycket. Något som ska vara säkert. Och, eller en 10-årig treasury bond. Och det här är ju då saker... Här har vi med till exempel ett innehav som jag har i min fond, 7 och 10-åriga Treasury får Bonds. Jag, får jag pausa igen? Ja. det igen? Jag är ju nämligen inte bara en 81 Fantom, jag är ett Durationsrisks-Fantom också. Och förstår att långa obligationer svänger väldigt mycket. Ja. Och det gillar du som aktiv? Ja, man hade ju kunnat välja en 20-årig Treasury Bond här. Det här är ju lite kortare, 3 och 7-åriga och det är för att jag tycker att de, de har faktiskt varit de som är starkast. De ser ut att ha bottnat, som vi ser på den här grafen. Jättestor nedgång under förra året som började redan under 2021. Det är självklart då när räntor börjar gå ner så stiger obligationens värde. Men det skulle kunna vara läge att och, och även köpa eh, statsobligationer med lite längre löptid. Men poängen är ju här nu att om räntor, eh, stigande räntor var en press på eh, då obligationer på till exempel guld, bullion, och det är här den här akronymen mm. kommer in, BBB. Bonds, bullion och big tech. Eh, om vi ser en, en stor, som jag tror och det ser ut, att vi har sett en stor stor trendvändning i den här trenden eh, då kan det här bli ett fantastiskt investeringstema för 2023. Då. Sen får du göra det lite svårare då. Eh, skulle vi gå in i en global recession och då blir det de här bankerna som blir viktiga att titta på igen, då kanske de här big tech eh, det inte är så gynnsamt att äga det utan då är det snarare bonds och bullion, alltså guld så, som man vill vara överviktad mot. Och du nämnde ju också här innan sändningen ett fjärde B, Bitcoin. Precis, det Jättehö digitala guldet. Ja, jag har också haft ett starkt år eh, och hög korrelation med Nasdaq. Så skulle det vara så att eh, den här rotationen fortsätter så finns det även en, liksom en jag det är en bra uppsida där för, för krypto, även om det är rejält volatilt. Hög korrelation med Nasdaq. Ibland undrar jag om bitcoin har fått lite bränsle utav att folk börjar misstro banker och då vill man ha alternativa lösningar istället. Har du någon bitcoinspaning? Nej, jag är nog lite för gammal för bitcoin. Det. Jag <laughs> tittar på, på gammelbanken och är nöjd med det. För mig är det mer risk-on-trade. Ja. Det var ganska tydligt förra året att det, det är absolut ingen safe haven. När nu vi har sett en så stor rotation in i tech, Nasdaq är upp rejält på året medan eh, value är väl typ sidled, eh, då, då hänger bitcoin på där. Så att, för mig är det en risk on-trade eh, liksom, och korrelationen med Nasdaq är väldigt hög.